Hejsan! Som ni såg i förra videon förhoppningsvis så gjorde jag en video där jag testade H&M smink. Och i den här videon så ska jag recensera och se vad jag tycker helt enkelt. Ja, simple as that. Jag ska recensera sminket. Jag har haft på sminket nu hela dagen. Det är kolsvart ute. Ja, jag ska då ta upp produkterna, prata vad jag tyckte om den och förklara hur den satt på mig och sådär. Och jag tar och länkar också i beskrivningen till videon ifall ni inte har sett den, men det borde ni ha gjort. Hoppas jag. Men första är då All Day Liquid Foundation Flawless Skin. Den här är liksom väldigt lätt, tunn. Den är inte tjock och kladdig. Den är väldigt så här lätt och tunn. Och den är väldigt lätt att lägga på. Oftast är det så att foundations som är mer tunna är liksom mindre bra att jämna ut och täcka. Men den här tyckte jag verkligen jämnade ut bra faktiskt, för att vara kostar 90 kronor, 99 kanske var 100 kronor. Jag tyckte den jämnade ut väldigt bra. Som jag sa i den förra videon så har jag väldigt svårt att hitta bra foundations, eftersom att foundations inte passar på min hud. Men jag tyckte verkligen att den här passade faktiskt, och det är jätteroligt. Så att jag kommer absolut att fortsätta använda den här. För jag tycker att den är en bra foundation och den är billig, så att jag kommer använda den här mer. Jag har oljehy, eller alltså inte så här jätteoljig, men den blir ju lite oljig så här. Speciellt där på näsan så blir det. Foundation är lite tjockare, och när jag har då foundation då blir det lätt så att efter ett tag så ser näsan så ful ut. Alltså foundation brukar typ så här blandas ihop med det lite olja så det ser hur knasigt ut som helst. Men den här gjorde inte det. Ja, men alltså min hud är liksom inte jätteoljig, och foundationen klarade av oljan liksom, om man ska säga så. Oj, nu var det någon som skrev. Men alltså foundation klarade av oljan, och det gör inte andra vissa foundations. Så att jag är nöjd med den här, och jag tycker att det är en riktigt bra produkt, så jag tipsar den här absolut. Den är värt det. Ni borde testa den, absolut. Den är... ja, I recommend it. Absolut. Och nästa produkt är då Custom Concealer Trio. Det fanns ju inte en flytande concealer kvar, så jag tog den här. Och oftast så brukar såna här concealers vara väldigt tjocka och lägga sig väck och bli helt knasiga på mig. Men den här gjorde inte det på samma sätt. Den här är väldigt så här tunn också. Den är liksom inte så här tjock, utan den är ganska så här tunn. Och det gjorde så att den creasade sig inte alls typ faktiskt. Och det förvånar mig, för jag har aldrig kunnat använda såna här tidigare. Så att på så sätt så var den ju bra, och den täckte väl bra också tyckte jag. Men alltså jag tycker ju om min Fit Me Concealer mycket mer. Alltså den här, jag älskar den här. Jag fattar inte hur många gånger jag har tagit slut på sån här liksom. Så att jag kommer ju fortfarande återgå till att använda min Fit Me. Men den här funkar ju också absolut. Bara att jag älskar Fit Me Concealern. Men jag har inget emot den här direkt. Bara så, okej, på så sätt så har jag någonting emot. Men ska jag säga så här att jag kommer ju använda den här ifall någon har tagit slut och jag har ingen concealer bra kvar. Då kommer jag kunna använda den här. Nu, vad var det i bakgrunden? Ja, så att yes. Nästa är Perfectionist Finish Powder. Så ut så här. Och jag tyckte faktiskt detta pudret var bra. Oftast för mig, så när jag köper en färg som ser bra ut så här och jag testar den på handen, men sen så när jag lägger den på huden så blir det en helt annan färg, och jag bara, vad hände där? Men den här gjorde inte det. Den var verkligen i den färgen som det ska vara, eller vad man ska säga. Jag är en sån som älskar löspuder, eftersom att jag har lite oljehy och då funkar de bättre för olja personer. Så jag använder liksom inte riktigt sådana här kompakta puder så mycket. Men jag tyckte att detta kompakta puder var bra. Jag kan absolut se mig använda detta mera gånger. För jag tyckte faktiskt att min näsa blev inte jätteoljig som det blir när jag använder andra så här kompakta puder. Jag blev förvånad eftersom att jag knappt har kunnat använda kompakta puder direkt. Eftersom att det hjälper inte mot oljan typ. Men det gör lösa puder. Men den här funkar bra. Så att yes, I like it. Men jag föredrar ju löspuder som är liksom så här transparenta. Men jag kan absolut se mig använda den där mer. Sen så har vi Natural Bronze Solar Flare Bronzing Powder. Den ser ut så här. Jag tycker inte om den här färgen, och det fanns inte riktigt så många bra färger att välja mellan. Antingen så fanns det typ den här, eller så fanns det typ så här jätteglittrig. Och jag vill inte ha så här jätteglittrig. För det satt jag hellre på med typ rouge
Färgen var inte det optimala, den var lite mer orange. Men alltså jag tycker den är inte jättefarlig liksom. Inte jätteorange, men den är ju lite orange. Jag gillar mer när de är lite kalla. Inte så här jättekalla, men lagom. Lite lagom sådär gillar jag. Ja, det är väl mest färgen jag inte tyckte om med den här. Annars så tyckte jag att den var bra, den var lätt att blanda ut och så här. Så att det beror på helt vad man gillar helt enkelt för färger. Så ja, den. Nästa produkt är Pure Radiance Powder Blush. Den ser ut så här och jag tycker att det är en jättefin färg. Den är liksom peach med guldglitter, eller guldskimmer ska jag säga. Och alltså, jag undrar lite vart tog den vägen på mitt ansikte. Den liksom syns inte så mycket mer. Jag vet inte vad som händer, den syns helt enkelt inte lika mycket mer. Men jag tycker den var väldigt fin och nu bara för det så lägger jag på lite mer. Jag kanske tog lite mesigt. Men jag tycker att det är en jättefin rouge. Jag har inte gillat rouge så jättemycket. Jag har haft lite svårt för det. Men på senaste tiden så började jag gilla det mer. Och jag tycker den här var jättefin färg, så den här kommer jag absolut använda. Och det är en sån färg som jag gillar. Liksom, den är inte för hot pink och den är inte för orange. Och den är en fin färg. Nästa är Glow to Go Highlighter Stick. Den här älskar jag. Nej, men jag tycker den är så himla bra. Den finns i 3 färger. Jag har ju då Rose Quartz. Och alltså den är ju så fin. Detta är absolut min nya favorit highlighter. Alltså som ni såg i videon när jag testade, alltså jag blev helt bloomed. Säger man så? Blown away. Vad heter det? Jag blev förvånad för den var så himla fin. Ja, det syns ju fortfarande. Jag tycker den är så himla fin. Tipsar den absolut ifall ni gillar highlighters. Jag tycker det är lätt värt det. Jag vill ha de andra färgerna också. Men det här kommer jag använda till vardags absolut varje dag. Love it. Sen så har vi deras eyebrow powder. Vad heter den? Pro eyebrow kit någonting. Så här. Jag gillar Dip Brow Pomades. Jag använder just nu Anastasias. Så att jag gillar liksom inte riktigt ögonbrynsskuggor längre. Jag gjorde det ett tag, men sen så när jag testade Anastasias Dip Brow så gillade jag den mer. Själva puder gillar jag inte, men jag tyckte den här var väldigt bra. Så att jag rekommenderar den här mer än Anastasia Brow Powder Duo. Eftersom att det här är liksom samma sak. Och här får man ta med ett vax. Så att alltså, jag skulle hellre köpa den här än att köpa Anastasias Brow Powder. För att den här är väldigt bra. Det är bra pigment på skuggorna. De är inte mesiga. Så snarare får man ta lite mindre än för mycket liksom. Och vaxet. Alltså jag gillar inte riktigt sådana här hårda vax. Jag gillar mer så här gel. Men jag tycker den gjorde bra. Den håller ögonbrynen på plats, det gör den absolut. Så att jag tipsar den här ifall ni gillar ögonbrynsskuggor. Det gör jag absolut. Men jag kommer nog inte använda den lika mycket. Eftersom att jag gillar mer Dip Brow Pomades. Ja, men den här är lätt värt det, absolut, självklart. Nästa är deras Eye Color Palette i Smoky Nudes. Jag gillar den här. Jag tycker den är jättefin. Alltså väldigt fina färger. För ett bra pris, 129 kronor. Ska vi kolla hur mycket en skugga kostar i den här paletten? Om man tar dess pris, 129 delat på 9, eftersom att det är 9 skuggor, då kostar en skugga 14 kronor. Och om man tänker då på det, är det värt det att köpa en sån här för 14 spänn? Ja, det är liksom inte världens mest pigmenterade skugga i världen. Och det är inte världens minst pigmenterade skugga i världen. Utan det är lagom, alltså de är bra liksom. Och jag ångrar inte att jag köpte den, för jag kommer ju använda den mer. För jag tycker det är väldigt fina färger. Jag rekommenderar er att köpa den, alltså jag tycker det är fina färger, absolut. Och sen då med de här, vad heter de? High Impact Eye Color. De gillar det också väldigt mycket. De är väldigt fina. De här är mer pigmenterade än ögonskuggspaletten. Jag gillar de här lite mer. De här kommer jag köpa mer av, eftersom att jag tycker de är så himla fina. Men om vi tänker på hur ögonskuggan satt, så tycker jag att den har suttit väldigt bra. Den har inte väckat sig, och jag har inte använt en ögonprimer eller ögonskuggsprimer, så att ögonskuggan har inte lagt sig i veck eller någonting. Men det enda jag skulle kunna säga är att det kanske har försvunnit lite
ögonskugga. Den har blivit lite mindre stark. Ja, men annars så gillar jag den, absolut. Så att jag kommer använda de här mer, men att jag kör en ögonskuggsprimer. Men jag vill testa och se hur de var utan en primer under helt enkelt. Nästa är deras, vad heter det nu? Cream eyeliner, heter den så, något sånt. Jag gillar den här. Jag tyckte det var väldigt lätt att lägga på. Jag tycker det blev väldigt snyggt. Och den liksom bara gled på. Och jag kommer absolut använda den här i framtiden. Men det enda negativa är att den inte är så här boom svart. Alltså typ som det här. Den är mindre svart. Men jag skulle kunna använda den här. Och sen så lägger jag en flytande väldigt svart eyeliner över bara för att få det svarta. Men jag tyckte den här var väldigt lätt att arbeta med. Jag tycker nästan att den här kan vara lite lättare att arbeta med än en flytande liquid eyeliner. Ja, jag kommer använda den här mer, absolut. Och nästa är deras Soft Kajal Eye Pencil. Älskar den här. Jag kommer absolut använda den här mer när min Isadora vita kajal tagit slut. Alltså det gled på väldigt, väldigt lätt. Man behöver inte göra så jättemånga gånger för att det ska bli vitt. Den här kommer jag köpa om. Den kostar liksom 40 kronor och det är så värt det verkligen. Alltså ingen vit kajal som jag har testat har liksom hållit hela dagen. Det är fortfarande lite kvar. Jag skulle säga att det är lite mer vitt kvar med den här än det på Isadora-kajalen. Men de håller sig liksom inte riktigt så här lika starkt som när man lagt på dem hela dagen. Men ja, jag kommer köpa om den här verkligen. Alltså shit, jag har typ bara varit positiv. Lite negativ vissa grejer så här, lite små grejer, men annars har jag varit positiv. Och nästa är deras Pure Definition Mascara. Samma här. Älskar den här. Jag har verkligen hittat en ny längdmascara. För jag brukar först ha en längdmascara och sen så tar jag typ en eller två olika volymmascaror. Och den här gör verkligen fransarna långa. Det såg ju ni när jag testade den. Alltså jag blev ju verkligen förvånad. Bara, wow! De här fransarna är långa. Så att den här kommer jag använda till vardags. I like it. Och det är ju värt också. Den är jättevärt det. Och jag tror vi är på sista grejen nu alltså. Och det är deras läppstift. Det här är ett väldigt krämigt läppstift. Det stod till och med också i det typ så här creamy. Vad heter den? Creamy någonting lipstick typ så här. Som ni ser, alltså den finns ju inte kvar på mina läppar. Den har ju gått bort. Och det är ju så att när de är väldigt så här krämiga så blir det lätt så att när man äter så försvinner det och det fastnar på glasen när man dricker och sådär. Så att den går ju bort. Så då måste man sätta på det på nytt efter man har ätit och så. Men jag gillar att den är så här krämig ändå. Även om man har lite torra läppar typ nu på vintern så försämrar det inte det blir liksom inte sämre. Utan läppstiftet sitter väldigt bra även om man har lite torra läppar för det är liksom krämigt. Men jag skulle vilja ha en lipliner under för det kan lätt bli lite sörligt typ åka utanför läpparna och så här. Som tur så hade jag inte det problemet, men man var ju lite så här rädd att det skulle hända så här. För när man har läpparna så sitter det på mer. Det är liksom fäster mer, eller vad man ska säga. Alltså den här kostar 100 spänn och jag tycker att det är värt det. Jag tror jag kommer gå tillbaka och kika lite mer på deras läppstift någon gång. För jag gillar det. I do. Men bara det att man är beredd på att det är krämigt och det går ju bort som andra krämiga läppstift när man äter och så. Nu hoppas jag inte att jag har glömt någon produkt. Jag tror inte det. Annars ber jag om ursäkt. Så att vad ratear jag för H&M-smink? Jag tycker det är värt det. Det är riktigt bra produkter. Jag är positiv till alla produkter. Alltså sen är det väl kanske att jag har lite negativa saker kring vissa. Alltså typ att den här var inte jättesvart, men den var jättebra ändå. Och typ den här att jag hellre gillar flytande concealers, men den var ju bra ändå. Med bronset, det var fel färg, men jag gillar den ändå. Det är bara mest sådana små saker. Men i själva grund och botten så tycker jag att det är ett jättebra smink, verkligen. Och jag tycker att absolut, ifall man inte har så mycket råd för alla dyra märken, då ska man kika på H&M's nya smink. Och jag kommer gå tillbaka och kika på deras singelögonskuggor. Jag kommer kolla på läppstift. Mer rouge, highlight stick och sånt där. Jag har blivit mycket mer intresserad av H&M-smink efter detta testet och jag vill prova mer färger och sånt där. Så ja, detta var då helt enkelt mitt H&M-sminktest.
Och ifall ni vill då att jag ska testa andra billiga sminkmärken så kan ni ta och gilla den här videon och kommentera ett sminkmärke som ni gärna vill att jag ska testa. Kanske Teknik, W7, det finns många olika. Så ni kan jättegärna ta och kommentera ett sminkmärke som är billigt som ni gärna vill att jag ska göra videos och testa. Så ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!